Hörrni, jag står här på Better Hockey i Täby. Och jag är här för andra gången och det här blir bara bättre och bättre. Utveckling, individuell utveckling, och då tänker jag mest då på off-ice-träning. Jag står och tittar på alla grejer som kommer fram från Better Hockey och tänker wow. Tänk om jag hade fått vara med om det här som liten grabb. Vi pratar om utveckling på hockeyspelare, individuell utveckling. Då pratar vi passningar, mottagningar, skott, backhand, forehand, allt. För att förbättra sig. Och allt finns här. Det finns precis allting för att utveckla sig själv. Och ja, jag pratar om lekpark när det gäller barn. Att kunna locka dem till lekpark. Det här är en hockeylekpark. Fylla på med grejer från Better Hockey och utveckla sig. Och då pratar jag inte om de behöver om allt. Men det finns så mycket att välja mellan här för att bli så mycket bättre. Och vad jag tänkte på då, det är ju tiden är inne nu. När våren kommer, isen försvinner och du har möjlighet till att jobba off ice. Varför inte använda Green Biscuit? På asfalt står jag och min 9-åriga grabb. Flippmackor, rotation, häl till tå, små, långa pass, korta pass. Så tar du bort den pucken från passningar. Och vad kan vi jobba då med? Då tar vi nästa grej. Samma typ, men skotttränaren. Snipe, Green Biscuit. Då jobbar du med skotten. Samma sak, passa ute på asfalten, funkar hur bra som helst. Och så nyper du på hur mycket skott som helst mot målburarna. Ja, jag ser det. 12 år igen, nej. 7-8 år igen skulle jag vilja vara. Då hade jag ju haft hela världen framför mig när det gäller Better Hockey. Lycka till alla där ute. Och glöm inte bort var ni hittar de här grejerna.